Hej, ursäkta. Ja, Kan jag ladda min telefon här, vid uttaget? Jag har nästan inget batteri kvar. ja, inga problem. Du kan koppla in den där. Tack så mycket, det var snällt. Ingen fara. God kväll, ursäkta att jag stör. Ja, Jag ville fråga, skulle det vara möjligt att sänka musiken lite? jaha, är den för hög? Ja, man hör den väldigt mycket i min lägenhet. Oj, förlåt. Jag märkte inte det. Jag sänker. Tack så mycket, det var snällt. Ingen fara. Ha en trevlig kväll. Hej, ursäkta. Ja, jag lyssnar. Jag skulle vilja lämna tillbaka den här varan. Är det möjligt? Okej. Är det något problem med produkten? Ja, den fungerar inte som den ska. Jag förstår. När köpte du den? I förrgår. Och har du kvittot? Ja, självklart. Här är det. Perfekt. Vi ska titta på det tillsammans. Hej, kan jag få en kaffe tack? Självklart. Hur vill du ha den? En lite längre kaffe, inte för stark om det går. Okej. Med socker eller mjölk? Lite mjölk bara tack. Perfekt. Jag kommer med den. Toppen, tack. Ursäkta, kommer tåget hit till den här perrongen? Ja, det ska vara här. Är du säker? Jag vill inte ta fel. Ja, titta på skylten. Det står spår 1. Jaha, okej. Tack. Ingen fara. Vart är du på väg? Till stationen. Jag har försökt komma dit ett tag nu. Ja, det är inte så lätt på den här vägen. Nej, det är inte många bilar som passerar. Det passar bra. Jag kör förbi stationen. Åh, perfekt. Det hjälper verkligen. Hoppa in. Jag släpper av dig. Tack så mycket. Det är väldigt snällt.